Hej kära ni! Idag har vi fokus satt på 2D-grafik. Vi kommer idag att titta på massvis med olika saker som har med 2D-grafik att göra. Vi kommer att använda Unity och tillsammans med Unity så kommer vi att använda bland annat GIMP för att skapa våra bilder. Vi kommer att använda Audacity för att fintrixa lite grann på ljudeffekter och så vidare. När vi använder GIMP så kommer vi att framförallt tillverka det vi kallar för sprites. Och en sprite är en bild som vi sedan i Unity kan använda för att dela upp i flera olika bilder. Och så kan vi då säga att den här delen av bilden använder vi till den där saken och den där bilden av bilden använder vi till någonting annat. Så, tema är idag 2D-grafik och för några versioner sedan utav Unity så blev det en hel del förbättringar på den fronten. Unity fick en helt ny 2D-motor bland annat som vi ska provköra på allvar idag, tänkte jag. Mer praktiskt så ska vi göra oss en klon av ett spel som heter Guyana Sisters eller Super Mario för den som känner till det begreppet också. Så vi kommer att använda Super Mario och Guyana Sisters som en liten minnesbild i huvudet för att skapa oss en klon av det här spelet. Det kommer att bli ett jättefräckt spel med massvis med effekter. Vi kommer att använda sprites och använda buskar, träd, hoppa på murar och så vidare. Den spelare som vi ska använda oss av är inte en spelare som vi ska tillverka själva. Unity har såklart sådana saker som vi kan använda oss av. Vi kommer att använda en färdig prefab ifrån Unity att använda som vår spelare. Det finns mycket kul att hitta på idag och jag hoppas att det blir lärorikt för er. Tack så mycket!